Okej grabben, ska du ta med Albin? Ja, jag gör det då. Ska du det? Ta med. Har du tagit många fjol? Har du tagit många fjol? Nej, jag har aldrig tog med avbrytning. Ja, det ska man ha. Ja, fy fan. Det är lärare att se smak och se samma som tog. Ska Nej, det bestämmer jag. Okej, jag har bytt hemma. Ja, det var ju. Lägg kvar i hånden. Den. Den. Och så kommer den, kom igen då. Alltså, det är ett avbildning. Kom igen. Kom igen. Lägg då. Kom igen. Samson, du har inte armen i bordet. Har han väl. Ja, nu har han, men han hadde inte. Han var ju långt upp i luften. Han driver du med. Kom igen då. Kom igen. Henrik, sopen i bordet. Nej, det så här kan jag inte bryta ner. Kom igen. Han kan inte bryta ner mig så här, eller det skulle jag vara. Ja, kom igen. Nej, jag kan inte bryta ner det så här. Kom igen. Nej, men jag klarar inte så här. Du är inte säker nog. Men ta i du då. Kom igen, kom igen. Kom igen. Men ta i du då. Ja, vänta på det. Ja, får se då. Ja, får hur länge du vill så här. Ja, det är roligt. Då är vi inne. Kom igen. Vad sa du? Vem är inne? Kom igen. Ja, kom igen. Ta en lök. Ja, ta en lök. Och vad är det vi kör? Vi gör med fläsk. Kom igen. Med fläsk. Ja. Det är bra, nu ska vi äta mat. Ja, då ska de äta mat. Ja, det är bra. Ta vanligt då. Ja, det var riktigt.